god kväll. Vi börjar med det skottdrama som inträffade i USA idag då 7 personer dödades när en man öppnade eld på ett internetföretag i staden Wakefield. Beväpnad med ett hagelgevär, en pistol och en automatkarbin av typen AK-47 öppnade mannen en 42-åring eld inne på det internetföretag där han är anställd. Tungt beväpnad polis iförda skottsäkra västar omringade snabbt byggnaden och tog sig in i lokalen där förövaren befann sig. Wakefield police were able to subdue Mr. McDermott, wrestle him to the ground, placed him in custody and to disarm him. Mr. McDermott has been placed under arrest. He's going to be charged with 7 counts of murder. Wakefield police went through the building and discovered 7 victims. All the victims died from gunshots. Inga andra anställda på företaget kom till skada. Motivet till dådet är ännu okänt. Imorgon ska parterna i Mellanöstern-konflikten ge svar på president Clintons senaste fredsförslag. Enligt det förslaget ska 95% av Västbanken och Gazaremsan samt östra Jerusalem överlämnas till palestinierna. Palestinierna uttrycker viss skepsis då de runt 4 miljoner palestinska flyktingar som finns i bland annat Libanon enligt förslaget inte får flytta tillbaka till israelisk mark. Men Israels premiärminister Barak är försiktigt optimistisk. אני מאמין שאם הצד השני יסכיל לקבל את הדברים כמו שהם, גם אנחנו נצטרך לקבל אותם. אני לא בטוח אבל שזה המצב, ונכון לרגע זה אינני יודע עדיין מה תהיינה התשובות של שני הצדים. Så till Kina där 309 människor omkom natten till idag i en av de värsta bränderna i Kina de senaste 10 åren. Många av offren var ungdomar som firade juldagen på ett diskotek. Branden bröt ut i en 6 våningar hög affärsbyggnad. På det 4:e planet befann sig flera 100 julfirande ungdomar på ett diskotek. Runt 200 av dem dog av lågorna och av giftig rök. Samma öde drabbade många byggnadsarbetare som arbetade med renoveringar på 2:a och 3:e våningarna. Enligt vittnesuppgifter hade människor svårt att ta sig ur byggnaden eftersom nödutgångar var blockerade av bland annat kartonger som tillhör de många butikerna i byggnaden. Flera 100 brandmän deltog i släckningsarbetet och lyckades efter ett par timmar få bukt med elden. Orsaken till branden är ännu oklar, men en lokal tv-station uppgav att den startade på bottenvåningen efter vad som uppgavs vara vårdslöshet i det renoveringsarbete som pågick och att byggnaden underkändes vid en brandinspektion för bara en vecka sedan. Så Sverige, 3 personer omkom under julhelgen efter att ha gått genom isen. Och trots de senaste dagarnas kyla varnar nu Livräddningssällskapet för tunna isar. Det är på de små vattendragen man hittar dem. Skridskoentusiasterna som i veckor väntat på det kalla vädret. Men även på de små insjöarna finns det kvar områden med öppet vatten. Och isens tjocklek varierar. Det är ganska farligt nu. Det släpper mycket vid land också. Den har ju nyss lagt sig så att det finns risker. Det är vanskligt. Och fortsätter kylan är det bara en tidsfråga innan isen har fått fäste även ute vid kusten. Man måste ha kunskap, man måste ha rätt utrustning och man måste ha sällskap om man ska ge sig ut. De 3 måste man lösa på något sätt. Och även när man bara åker ut på en liten sjö? Även om man åker ut på en liten sjö. För att idag så vet vi det att vi är inte riktigt hemma på att klara av det här med kallt vatten. Och kallt vatten lurar mycket, mycket mer än vad man någonsin anar. Och går man igenom så tar krafterna, de rinner ur kroppen väldigt, väldigt kvickt. Nu en väderprognos. Även imorgon så fortsätter det att snöa på många håll här i mellersta Norrland. Dessutom kommer ett nytt nederbördsområde upp ner från kontinenten. Inleds som snö på de flesta håll här i Götaland och senare när det rör sig upp över Svealand också. Men sent under eftermiddagen, kvällen och natten så är det mildare luft som kommer upp. Och snöfallet övergår då på de flesta håll i regn eller duggregn. Det kan bli halt på vägarna i södra Sverige imorgon dagen. Både i samband med snöfallet och sen när den här mildare luften kommer upp. Men mitt på dagen är det i alla fall minusgrader på de allra flesta håll. Men sen under torsdagen så rör sig den här mildare luften också upp över Svealand. Och den strängaste kylan längst upp i norr, den börjar lindras lite grann. Vi slutar med bilder från ett riktigt derby. När Bollnäs idag mötte Edsbyn. Det blev många mål.
hemmaseger, glada fans och naturligtvis portföljer. Visst har annandag jul en särställning i bandy-Sverige. Matchen, den slutade 6-4 till Bollnäs. Och med det passar vi på att tacka för oss och säga god kväll.